Nu var ju nästan hela contender mot här uppe i ringarna här. Det var Bruce McPhee och den andra Zach, tror han hette. Ja. Det är ju så här, de är bra kompisar allihopa. Ja, det blir ju så där när man bor tillsammans under en längre tid. Känner lite grann på det. Oj, vilka hål. Grabbar blixtra till. Ja. Låter Marcus veta att jag är snabb. Nu ropar de i hörna att han blöder redan. Ja. Jag sätter Marcus lite grann och det gäller att Marcus ligger på. Han får inte ha för mycket respekt från honom, även om han måste vara med hela tiden. Men om han börjar respektera Jabbars slagstyrka så kommer han inte vinna det här. Nej, Marcus ska på där och göra precis som han har gjort i de tidigare matcherna. Ingen respekt nu. Nej. Och du ser, han blöder redan. Han ska pricka det där ögat med en snabb jabb hela tiden. Jabbar vet ju om att han blöder, så han kommer hålla upp handen och skydda sig. Och vi kan få se att Jabbar ökar sparkarna något mot vad han har gjort tidigare. Just för att skydda ögat. Lite avväckande. Hoppas han kan ta sig in och få iväg något knä där inne. Bra! Mycket snyggt. Han prickar riktigt bra. Står inte där Marcus. Och Jabbar blir lite som ett skadat djur när han blir träffad. Ja, det är det. Ja. Men Marcus visar en stor kyla. Ja. Han tar de slagen i kroppen och kontrar tillbaka snyggt. Nu måste Marcus ligga där. Bra med knäna där inne. Det ska han fortsätta med. Marcus är absolut så skicklig så han kan ta den här matchen. Då har vi en paus för ögat. Där gör Marcus riktigt bra. Det har sett riktigt bra ut. Marcus visar ju här att han är ett riktigt proffs. Ja. Bra teknik, håller garden uppe, tar Jabbars hårda tekniker och slår på själv. Och han behåller sitt lugn hela tiden. Ja. Marcus är ju duktig på det. Analysera situationen och göra rätt sak. Och man ska ju veta det, att hans väg till finalen här har ju varit mycket tuffare. Ja, herregud. Han har kämpat hårt. Får se vad domarna, om de låter det gå. Ja, men han verkar svara på det där ganska bra. Ja, men om det börjar blöda så fort som det gjorde här så... Det kommer att spricka upp och det talar ju till Marcus fördel. Samtidigt så stressar det upp Jabbar lite grann. Ja. Det gör Marcus jävligt snyggt. Det där gör han bra, precis. Behåll lugnet nu Marcus, pricka. Och så lägg på hårda sparkar vid sidan. Oj, det var farligt. Slagväxla inte med den killen, Marcus. Nej. Jobba med knän och sparkar. Och pricka på lite avstånd. Precis så där. Marcus har förmodligen fått strikta order i pausen här exakt vad han ska göra. Det verkar fungera bra. Ja. Och det måste ju ändå vara skönt här för Marcus att se när blodet rinner. Att det måste ju ändå kännas som lite medvind här. Absolut, det luktar ju seger. Ja. Och där är han precis på rätt sätt att jobba med knäna när han kommer in. Det här gör han så bra, Marcus. Ja, och det spelar ingen roll för han håller ner armbågarna och tar kroppslagen på ett riktigt bra sätt, Marcus. Stoppar upp med stoppspark. Håller han på avstånd. Och ska vi se om han kan pricka in. Snyggt av Marcus. Oj. Kanonbra. Jag ger den ronden till Marcus. Ja, ingen snack om saken. Vilken härlig kille, jag är så imponerad. Han har bara sett bättre och bättre ut sista tiden. Ska vi inte säga för mycket, det är en lång tid kvar i matchen. Ja, precis, men i varje fall. Han har visat att han kan hålla riktigt hög klass med riktigt bra internationellt motstånd. Ja, det är härligt att se. Här ser vi reprisen. Jag är mest imponerad av Marcus. Vi ser här, han ligger och letar luckor på Jabbar. Som egentligen inte har några luckor, va? Men han hittar ju dem. Det är ju en perfekt genomförd rond av Marcus. Ja. Han lyckas ju med det som Marco Piqué inte lyckades med. Ja, jag är imponerad av Marcus. Där ser vi hans tränare, Rasmus Svensson och Larry Lindvall. Som jobbar på Marcus. De jobbar hårt där i ringhörnan på hans katt här. Ja, vi får se om det här går att genomföra. Lite extra vaselin över kuttet. Men det ser inte bra ut. Det borde domaren säga till här. Nu får de inte hålla på och fixa med här, tycker jag.
Det är lite extra tid att tjuva till sig där i ringhörnan. Nu ropar publiken Jabbar. Ja. Du ser, även fast det är en svensk upp i ringen här så... Men de är... Och uppskattar stora stjärnor. Ja, och de uppskattar idrottsmän som gör sitt absolut bästa. Sånt här ser man ju aldrig i andra sporter, att man håller på en motståndare. Alltså en, Nej. Snyggt av Marcus att stoppa upp honom när han kommer. Och det här gör han rätt, han ska inte låta Jabbar komma med fart. Nej. Få Jabbar att vara stillasittande. Ja. Och han ska inte gå på det här showande, för det är det Jabbar vill här. Att han ska lura in honom i någon slugfight här. Absolut. Men Marcus brukar vara iskall. Han ser snurren komma långt innan. Och så länge han håller sin kyla och gör vad han ska...